Peña söker honom. Här kommer norrmannen indirekt mot Nalic. Och här Birmancevic! Situationen igen då för Malika Boubakari. Mm, det är Wigren som först slarvar lite grann. Och där finns det en kontakt på Boubakari. Men jag tycker att han förstärker den situationen så mycket. Att det där är ingen straff. Han blir liggandes. Och så det där inspelet som täcker. Berget säkert till 1-0 Malmö. Kouakou, Dahlin kommer ut, gör en bra räddning. Han får chansen igen, Christian Kouakou. Efter den bjudningen, och skjuter här och det är inte mål. Sören Malmö-spelare, här är Netabay. Netabay, och slutar i mål. Då kommer målet till slut från Nahom Netabay och det är 1-1. Får med sig den här bollen på ett bra sätt, petar den vidare för Sylisufaj! Colak här in i mitten och här är Antonio Colak och här är 2-2. Ja, han är inte ansträngd och så där. Kan det stå och här då? Peña kan avlossa skottet. Sergio Peña! Men vilken räddning från August Dahlin! Det är trångt där inne i straffområdet nu och här är Jo Inge Berget och här är 3-2 Malmö! Antonio Colak kommer in och gör 2 mål när Malmö vänder mot Sirius.